Ma non è nocchia! Vad hände precis? Ska vi ta Rift och gå nu? Ja, tack. Ja. Vi går hit för fan. Shit. Ja, men jag är en kille på mig. Det är inte så jäkla lätt att komma. Jag vet inte det. Så, titta med dina ögon. Nu går för fan. Ja, men. Då är han... det en ögon. Åh, oh, du är där. Bra, jag är där. Men ja, nu kör vi. Ta Rift och gå då. Alltså kom hit! Men ta den! Alltså där jag... Alltså allt! Det är fan sämst i världen! Vad fan Algot! Alltså vad fan! Men ni sa att jag skulle ta den! Alltså jag hatar Algot! What the fuck händer? Vad fan lärde ni? Jag bara skrattade om någon minis eller något. Jag medikittade till Algo. Jag bara minis. Vem fan är så jävla arg? Jag var ja, så jävla kall. Nej, ändå bra spel. Jag får medkittet, jag är snäll Algot. Jag har inget medkitt, jag har... Ja, men okej, okay, jag är inte för om mig, han är lite bättre på spelet. Men jag var 26 HP. Men vi behöver ju inte mer än dig. Alltså, särskilt nu när vi går du. Han bara... Alltså, han sa ju åt mig, jag tar Rift to go. Ja, han är så jävla otur också, han dör precis. Och han bara... Deras glas fanns typ av... Ja men, alltså han är ju fan... Alltså jag vet alltså, inte... Ja men jag pushade tak så att han hörde inte när jag såg han. Har du pushat tak? Ja. Det är fan vad jobbigt. Nej. Det är bättre för mig om det här händer. Ja. Nej, nu kommer skiten! Vi kommer stanna till bara. Ej, men, oh jävlar! Vi kampar här tills typ... Vi kampar här vid mig, kolla! Jag kommer aldrig säga jävla sur. Men han sa det, så vi har ett rage montag. Ja men alltså vi kan inte lägga upp det nu. Vi har släckt upp det sen typ när vi har snackat med en stand. Vi gömmer oss här, Ta bort ditt jävla ballong. Hallå, ge mig lite grejer, jag måste regena. Jag har bara 26 öppet. Vi gömmer oss här. Har någon. Vänta, jag ska bara stänga dörren. Håll bara i vapnet. Us, hon har någonting, jag har 26 HP. Kan hon ha något typ bandage? Ja, tyvärr är din dörr. Ja, droppa. Ska vi bara kampa nu lite? Lite skott. Ett skott i mini. Alltså, va? Dumma jävel. Jag har inte tagit tur. Hallå, kom då. Då tar jag boomboxen och sen skjuter vi ihjäl dem. Hallå, vänta. Jag har turret. Sätt ut liten en när de kommer. Men det, vi kan ju ställa den här. Nej, men de hör. Men jag, vad fan gör du? Ställ den där. Nej, men inte nu. Om de kommer så ställer den. Vi måste ställa oss här så att vi kommer in i zonen. Vad gör du? Vi är i zonen, din dum. Jag menar så... Alltså, håll ett vapen! Håll en shotgun! Ja, vad fan det. Tyst! Ska inte de hör och sånt i verkligheten? I verkligheten? Jävlar. Om vi vinner alltså då du spelar. Jag har 3 kills. Spela in nu. Jag spelar in hela tiden. Oj, jag har 0 kills. Oh my god.
killar nu. Fan, nu är det. Vi bara sitter och regnar igen. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh my god, ser han oss? Ser han oss? Ser han oss? Ser han oss? Vad fan har hänt då? Han är lugn! Oh my god! Varför gjorde jag det här? Jag vet inte, jag gjorde det. Ja, jag kan lära han! Nej, vad fan? Ja, knockad! Ja, jag knockade yes! Leo! Yes! Hallå. Kom igen, knockad! Ja, till! Det är till! Ja, oj, fuck! Ja, han knockade! Wow, wow! Rösta, rösta, rösta! Ja, oj, oh, shit! Jag dog! Nej, ni döda, ni döda. Hippas rasera. Han gott, det kommer! Nej, vad fan! Åh, nej! Skit i mig, Hugo, överlev! Jag är helt jävla Hugo, skit i mig! Nej! Alltså, jag dödade ju fan alla! Så vad gjorde du? Vad gjorde ni till mig? Men jag vet inte fan vad jag inte gjorde! Vi hade haft dem och hade hoppat ner! Förlåt! Ja, vad fan! Alltså, jag tog fan inte... Det sånt jag taggar ju fan. Vi fick mig att tagga shit killa. Alltså jag måste Jag har aldrig gått.